Då får man inte röra sig för att det ska bli en offensiv foul. Larsson. Ja, Niklas Larsson öppnar. Då gillar du inte svensk basket. Punkt slut. Ja, riktigt fin sekvens där. Bra försvarsspel och sen följer jag med först upp. Och där köper från trepoängslinjen. Det är Jenkins som får den ändå. Och sen har vi en still. Niklas Larsson. Ja, snyggt. Fint. Läst av Niklas Larsson. De gjorde det med framgång mot Nässjö, tycker jag, i stora delar av matchen. O'Reilly snor bollen. Direkt av Denzel George. Fin passning över till Niklas Larsson. Ja, då spelar i Sverige bländande försvarsspel. Otroligt häftig match. Ja, rutinerad. Niklas Larsson vänder, vrider. Okej, nu vet jag att jag kommer spela mina 30 minuter. Då vet jag att jag kommer göra det. Men Köping är inte riktigt vana. Brutalt. Blockar med armbågen nästan. Niklas Larsson, fint avslut. Niklas Larsson. Gerke kommer upp på den, lämnar till Niklas Larsson, fintar, skjuter. Han drar planka i Niklas Larsson. Ah, vilket skönt avslut. Hyfsat till